Då går vi vidare till ärende 9:4. En interpellation från Jessica Ek, Vänsterpartiet, om kvaliteten på majoritetens motionssvar. Jag frågar fullmäktige om interpellationen får ställas. Ordet går till Jessica Ek, Vänsterpartiet. Tack så mycket. Och tack så mycket för svaret på den här interpellationen. Interpellationen tar ju sin utgångspunkt i den motion vi en gång skrev om behovet av att ta tillbaka städning i egen regi i regionen. Vi har ju alltid sett det här behovet på grundval av bättre städning, bättre arbetsmiljö, bättre vårdhygien och färre vårdrelaterade infektioner. Vi är ju väldigt glada över att majoriteten till sist har vaknat i frågan. Det hade varit bra om man hade lyssnat från början, och det är ju trevligt att man har lyssnat till slut. Vad var det vi sa? Jag nöjer mig med det. Vad var det vi sa? Tack. Det går ordet till Mats Johansson, Socialdemokraterna. Ordförande, fullmäktige, ledamöter. Tack för interpellationen. Jag skulle dock vilja börja med att sätta in den här interpellationen i den historia och det sammanhang som regionen har upplevt egentligen från tidigt 90-tal, då det handlade om att dåvarande landstingspolitiker beslutade om att koncentrera verksamheten till kärnan, och som handlade naturligtvis om vården. På så sätt fattade man då med stor politisk enighet beslut om att få in och handla upp, så att säga, bland annat lokalvården på den tiden. Så man fick, så att säga, privata alternativ som utförde lokalvård i organisationen. Det är så att säga bakgrunden kring det hela. Och jag tycker att det är jättebra, så att säga, att Jessica bekräftar liksom det beslutet som fattades den 31 i år, när vi, så att säga, fattade beslutet om US och lokalvården där. Det beslutet vilar på stor politisk enighet, vilket är alldeles utmärkt. Men när man sen i frågeställningen drar tillbaka det här med att, för att det är ju, som jag läser in i interpellationen, frågeställningen som handlar om vilken kvalitet på svar levererar vi. Och då går man tillbaka till det motionssvar som behandlades av fullmäktige egentligen i oktober 15. Och det är klart. Och då har jag också besvarat en av frågeställningarna i övrigt i interpellationen. Det är klart att då vilade det svaret den 7 oktober på den mycket goda erfarenheten som man har haft egentligen i de här frågeställningen från och med egentligen början på 90-talet. Alltså det är ju, och så gjorde vi. Och den debatten var egentligen 3 månader innan det avtal som vi nu, så att säga, har riktat skarp kritik mot började gälla. Så tyvärr får man ju säga att vi har fått väldigt negativa erfarenheter i det nu gällande avtalet på US när det gäller lokalvård. Och det har lagts ner väldigt mycket tid i vår organisation med att föra diskussioner, ställa krav och formulera, så att säga, förbättringsprogram. Och då vore det ju lite undligt om inte vi, så att säga, från den politiska ledningen agerade utifrån de erfarenheter vi har fått den här mandatperioden, som leder fram till ett oerhört kraftfullt utredningsarbete som vår organisation har gått igenom, när man går igenom, så att säga,
Har vi ställt rätt kvalitetskrav? Har vi så att säga verkligen fört en tydlig dialog med de som utför lokalvård på US? Utvärderat vilka möjligheter vi har så att säga med att bryta avtalet i förtid och göra, tycker jag, en väldigt korrekt analys av det läget som vi har just nu. Men jag vill betona, för det finns ju också, det kommer väl en fortsättning i nästa interpellation, alltså utredningen tar sikte på US, inte övriga utförare i vår region. Så att jag tycker sammantagetsvis att vi har gett ett korrekt svar om vi drar tillbaka det här till oktober 15. Och är väldigt trygga med det beslutet som vi har fattat nu 31 i första. Men jag vill också påpeka att självklart så är det en utmaning både för oss som förtroendevalda och inte minst vår organisation att vi nu så att säga har fattat beslut om att ta över en verksamhet som vi inte har drivit egentligen sedan början på 90-talet. Det handlar om att bygga upp kompetens på nytt. Tack. Tack. Då var det tom på talarlistan. Då ska vi se. Då går ordet till Emil Broberg, Vänsterpartiet. Tack för det. Jag hade faktiskt inte tänkt upp på den här interpellationen eftersom att vi har två vi högg lite snabbt, jag och Jessica, samtidigt och har interpellerat om liknande saker, så hade jag tänkt liksom hålla mitt anförande kring min interpellation. Men ändå kring Mats inlägg här, så för att ändå försöka hålla isär de här, jag förstår att det kan vara svårt och det är svårt för mig också, så studsar jag ändå på Mats beskrivning av historien då när vår motion behandlades, om man tittar på det. För den var uppe då i oktober 2015 och den behandlades då några månader innan så att säga avtalet med den dåvarande, eller innan vi gick in i en ny upphandling. Men motionen hade ju däremot då lämnats ett år innan, vilket gör ju att det har ju då funnits lite drygt nästan ett och ett halvt år på sig att titta på frågan. Så att skylla på att vi lämnade, att motionen var så nära i tid, är ju inte heller helt korrekt. Jag vänder mig också lite mot Mats sägning då om att man hade så mycket goda erfarenheter av hur städningen hade fungerat tidigare. Under 2015 i alla fall, innan det här beslutet fattades, så hade vi en revisionsrapport här i fullmäktige som innan motionsbehandlingen och innan vi gick in i den här upphandlingen pekade på betydande brister i hur kvaliteten i städningen såg ut då. Och då står Mats Johansson här och säger att vi hade mycket goda erfarenheter. Jag tycker det är ganska magstarkt ändå att försöka skriva om verkligheten på det sättet, eller skriva om historien, när vi faktiskt till och med revisionen redan då hade pekat på under den föregående utförarens leverans av städning och lokalvård hade sådana brister. Jag tycker också att det är viktigt att lyfta upp att det som i behandlingen av vår motion då, där man avfärdar till exempel, i den så kan man läsa i det motionssvaret att man från majoriteten säger att det förekommer inte tidspress där personalen förväntas göra mer arbete på mindre tid till följd av upphandlingar, säger man. Det förekommer inte. Någonting som vi vet att det förekom då och som man i det nuvarande beslutsunderlaget som levererades till regionstyrelsen för några veckor sedan slår fast att det är en given utveckling, har varit en långsiktig utveckling i den här branschen. Så att jag tycker att det är lite märkligt av regionstyrelsens ordförande att på det sättet, man kan ha olika saker i hur man bedömer det här, men säga att till och med understryka och säga att vi hade mycket goda erfarenheter av hur städningarna fungerat. Det tycker jag är att tänja lite på sanningen. Tack. Tack. Replik Mats Johansson, Socialdemokraterna.
ordförande, fullmäktige ledamöter. Då är det ju så här, om vi fortsätter, alltså ni uppfattar att jag begärde ett inlägg. Nej, okej, okay, ja, då kör vi replik. Ja, okej. Då tar vi det. Då blir det ju liksom en historiegenomgång, och det är ju många generationer landstingspolitiker som har varit med och fattat beslut och också haft möjligheten av att ändra, så att säga, tidigare beslut. Och det är det jag lägger i orden över att man har haft goda erfarenheter. För att när vi undersöker, så att säga, och jobbar, oavsett när vänstermotion lämnades in, det är, tycker jag, är rätt ointressant. Det har funnits en lång beredningshorisont, så bygger ju det på en erfarenhet av lokalvård som många är bärare utav under lång tid och får till svar över att det har fungerat väldigt väl. Och jag kan konstatera att när besluten fattades tidigt 90-tal, så är det ju många val som har passerat det med skiftande majoriteter, där bland annat Vänsterpartiet har tillhört, så att säga, den politiska ledningen i historisk tid utav landstinget, och man har fortsatt att haft den här tingens ordning. Genmäle, Emil Broberg. Men när du hänvisar till när våran motion behandlades, så sa du att skälet till att man då valde att gå vidare med den upphandlingen var för att man hade mycket goda erfarenheter av att hur städningen hade fungerat. Och sen gick du vidare, Mats, och hänvisade till att den nya upphandlingen som vi gäller under nu, den har inte fungerat bra. Det jag ifrågasätter är hur du kan säga att det hade fungerat mycket väl i anslutning till att den motionen behandlas. För det står ju också, vi kan ju gå in och läsa motionssvaret som finns. Det tillstår ni redan liksom då. Men samtidigt som vi hade en revisionsrapport som faktiskt visade ju på att det fanns betydande brister i städningen. Och vi kan också visa på att de dåliga villkor som gäller och har gällt för personalen till följd av upphandlingar gällde ju också då någonting som ni också då avvisade som falskt. Avslutande genmäle, Mats Johansson. Ja, du har ju, nu kanske jag går händelserna i förväg, men alltså hur vi svarade på eran interpellation eller eran motion 2015 har ni ju själv ett citat i nästa debatt och diskussion vi ska ha om den här frågan. Och återigen, jag upprepar, så att säga, det svaret. Du kan ju heller inte förneka liksom att man i historisk tid ändå var väldigt trygg med den tingens ordning som förtroendevalda på den tiden hade fattat beslut om, att utnyttja privata alternativ när det gäller lokalvården i vår organisation. Avslutande genmäle, Emil Broberg. När man fattade det beslutet så var Vänsterpartiet med på det, absolut. Vi stod bakom det då. Det förändrar ju inte det faktum att när vi för 3 år sedan hade uppe frågan här 2015 i fullmäktige, och du här står och hänvisar till att idag säger att skälet till att man valde att gå vidare med att upphandla den verksamheten var att man tyckte att det fungerade väldigt bra. Och jag ifrågasätter den verklighetsbeskrivningen, att det var så som var fallet, eftersom att till exempel revisorerna, som vi får utgå vara ett oberoende organ, hade granskat ställningen och kom fram till att det var dåligt. Jag tycker bara en märklig bild att försöka skriva om hur fakta har förhållit sig i den här frågan. Mm. Ja. Tack ska vara. Då var det tom på talarlistan. Jag frågar regionfullmäktige om debatten får anses vara avslutad. Ja. Kan vi också notera att interpellationen är ställd och besvarad?